Dag 295. I Luhansk-regionen skedde en hel del oväntad utveckling. Ukrainarna verkade ha spridit ut sig genom att försöka storma för många bosättningar på samma gång, vilket skapade en svag länk. Ryssarna lyckades identifiera det faktum att ukrainarna hade ont om resurser och de inledde en motattack och lyckades tvinga ut ukrainarna från en bosättning. Men när ukrainarna väl avslutat sin operation nära Kyslivka genomförde det en riktig motattack och förändrade situationen dramatiskt. Och så här gick det till. Förra gången berättade jag för er att ryssarna i Kyslivka befann sig i en mycket dålig position eftersom ukrainarna lyckades etablera kontroll över två avgörande positioner som gjorde det möjligt för dem att storma Kyslivka praktiskt taget utan risk. För att förstå varför det är så får vi titta på terrängen. Med tanke på att ryssarna kontrollerar Kyslivka och Kryvoshyvka betyder det att ryssarna har mycket bra kontroll över de täta trädområdena mellan dessa två bosättningar. Så det går bara att attackera Kyslivka från nordväst. Men om vi tittar på den topografiska kartan kan vi se att för att kunna inleda denna attack måste ukrainarna först kontrollera de två höga positionerna, Novosilivske och Skogen. Så länge som ryssarna kontrollerar åtminstone en av dessa positioner kan det motverka alla attacker mot Kyslivka och fortsätta att hålla linjen. Tyvärr för ryssarna lyckades ukrainarna etablera kontroll över den andra positionen efter hårda skogsrider och ryssarna i Kyslivka hamnade i ett fullständigt taktiskt underläge. Det var därför som ryssarna inledde en desperat attack mot Novosilivske i samma ögonblick som ukrainarna tog Skogen. Att attackera Novosilivske från Kyslivka är ett mycket svårt uppdrag och ingen av deras tidigare operationer har varit framgångsrika. Men den här gången hade de inget annat val och fortsatte att trycka på oavsett förlusterna. På några dagar etablerade de ett fotfäste och drev sedan gradvis ut ukrainarna från denna by. Ukrainarna kunde inte förstärka denna region tillräckligt eftersom de inledde ett par kraftiga attacker en bit norrut. Så på grund av den kortsiktiga bristen på ytterligare resurser var ukrainarna tvungna att ta ett steg tillbaka. Ryssarna försökte hålla uppe takten och började till och med utveckla sin offensiv i riktning mot Berestove. För att göra det möjligt besköttes Telmachivka kraftigt för att eliminera ukrainska trupper och attackerade sedan Berestove. Detta började bli mycket farligt eftersom alla ryska framgångar i Berestove helt skulle förinta den ukrainska framgången i skogen. Som tur var hade ukrainarna i Berestove tillräckligt med resurser och dessutom ett gediget försvar. Kvaliteten på deras försvar är inte förvånande eftersom Berestove varit måltavla för överfall under mycket lång tid innan ukrainarna hade tagit Novosilivske. Dessa händelser nära Kyslivka speglade vad som hände dem en liten bit norrut. Som ni minns etablerade ukrainarna äntligen kontroll över Kyslivka-gruppen och började till och med avancera mot Volodymyrivka. Så ukrainarna skar in i det ryska försvaret i norr, medan ryssarna skar in i det ukrainska försvaret i söder. De ryska framgångarna varade dock inte länge. Efter att ukrainarna äntligen etablerat kontroll över Kyslivka-gruppen avlöste de några av trupperna som skickades till Berestove, där ukrainarna omedelbart inledde sin motattack. Genom att utnyttja sina taktiska fördelar i regionen attackerade ukrainarna Novosilivske, etablerade partiell kontroll utan några stora hinder och tryckte sedan långsamt tillbaka ryssarna till Kyslivka. Baserat på rapporter från den ukrainska generalstaben ser det från och med nu ut som att ryssarna fortfarande försöker trycka på och slå tillbaka, men utan resultat. De senaste rapporterna tyder på att ukrainarna också äntligen har brutit igenom det ryska försvaret i Jaidne och etablerat full kontroll över denna by. Vad det betyder för ryssarna i Kyslivka är att de nu kommer att befinna sig i exakt samma situation som ukrainarna i Berestove nyligen gjorde. De kommer inte få mycket förstärkning eftersom stridsledningen kommer att ha fullt upp med att försöka stabilisera situationen till norr. Detta borde vara ett perfekt tillfälle för ukrainarna att attackera Kyslivka.